Jaha, den börjar i januari med bron här, 2019. Den är nästan klar nu. Vi måste fundera på vägen här så att... De hade trafikljus här. Men de blev avstulna på plats. Det var bilar som kör här. Jag ser vägen ut som nya vägen som går. Arbetar grabbarna som är här. Oj vad jag hoppar här. Nu är vi in på nyvägen här. Ja, det var det, får man säkert bli bra det här. Det är bara rackarna att sitta och käka på. Ja, och det går ju in på den vanliga vägen igen. Ja, men jag får tacka för den här inspelningen. Hej så mycket.